När ingen frågade när man kom hem från en turnering, eller ingen ville ta in en i ens bil när man skulle åka till någon borta match och sånt där. Små grejer som för några kanske inte är mobbing, men när man är 14, då känns det som att fan, de vill inte ha mig här. Så var det för mig, och det finns massor av unga som känner samma sak idag. Barn kränks, även inom idrotten. Nu kan du och din förening göra något åt det.